Jeg er nok født i det parkerte kun. Men det, jeg synes ikke det er noe som man skal oppfordre til. I hvert fall ikke at man skal operere sitt liv, at man skal endre på sitt liv. Men om samfunnet er mer tolerant, at man føler at enhver har precis 100% rett at være den man er. Man behøver ikke operere eller noe. Man kan være den man er, man har lov til å føle det man føler. Med den toleransen så behøver det ikke bli disse avsporingene. Ja, så skriver Martinus her. Et väsen i vilket de två sexuella polerna är jämbördiga är varken man eller kvinna. Den jordiska mannen och kvinnan är alltså i sin kraft och sin sexuella struktur på väg mot ett helt annan upplevelsestillstånd än det som de representerar nu. Det motsätter kunnens kroppe är leme som förr var gyllene tempel på Adams och Evas högsta lycka eller livsupplevelse är nu på den gudomliga viljans bord i färd med att omdannas till skolplatsen för livsupplevelsens kulmination. Den genvändande godesönens möde med den evige färden själv, det eviga livet och därmed den eviga kärligheten. Det drejer sig alltså att betrakta henne som människa först och främst. Och kamratäktenskapet kan vara en midlertidig lösning, men så ska man helst inte, om man inte kan ta ansvar för barn och leva i familj på de betingelser, så ska man avhålla sig från att föda barn. Men man må forstå at ojämlikhet mellom kunder er ikke kun samfundet og kulturens feil. Det har sin dybelse årsak i instinkterne. Vi er på vei å forvandles til en helt ny form for väsen. Og en gang vil alle kunne elske hverandre uden noen som helst begrensninger. Og det er det meningen. Och den motsatta polen där söker ju en helt ny näring. När den växer så blir det tomrum, ett växande mentalt tomrum. Och den ska ju fyllas med alla de intressen, hobbies, konst, vetenskap, studier, allt som inte hör till biologin. Det ska fyllas upp. Visst man inte utvecklar sina talenter samtidigt som den motsatta polen utvecklas, så kan det bli att man känner sig rastlös och man känner nervositet, och så är det många människor som tar till stoffer. Och Martin säger att det är att man röjer tobaksröjning och spiritus och allt det där. Det är alltså klorer i polutvecklingen. För det är att man förstår inte att det är ett nytt fält som ska fyllas upp med en ny talent, med konst och videnskap. På den måten ska vi bli mänskliga. Så mänskligheten befinner sig på väg till lyset och till den gudomliga kärlighet som genomstör allt liv. Men så tog jag detta med för Charles skull. Och det är nämligen en man i USA någonstans. Han heter Matt Walsh och han är mycket intolerant överför det här med kunstdysfori och så allt där då människor tror att det ska att kunden är konens social konstruktion. Så han går runt och intervjuar människor, men han är mycket provokerande och det är många människor som blir mycket vrede. Här är ju en länk till en film. En stor film som han har gjort baserat på intervjuer. Men den filmen finns inte längre. Den har de alltså fjärnat för YouTube. För det var allt för provokerande. Ja. Men det finns många andra filmer som har det samma innehåll. Alltså variationer, kortare filmer. Så det har blivit en stor debatt där. Och så går han ut till forskare i sammanhang. Psykologer och psykiatrer. Och så HBTQ
alltså sammanhang. Men han blir ju smitt ort för det blir gäll på han. Och så säger han, kan jag vara en kvinna? Alltså han är ju en riktig man. Kan jag, är jag en kvinna? Alltså han är mig. Men i varje fall, det är ju något med det. Alltså på den ena sidan förstår han inte polutvecklingen. Han förstår inte varför allt det här sker. Men på den andra sidan så har det gått till overdrift. Så jag syns i varje fall att det var lite short. Jag fick det som tipp av en vän. Den här liksom. Så man kan söka på Matt Wells. Wells. Ja, sammanfattningsvis här så finns ju det biologiska forskel. Och vi har forskjelliga erfaringar och forskjelliga upplevelser genom utvecklingen om man ser det i ett reinkarnationsperspektiv. Och forskjellen mellan män och kvinnor är ved att odlines. Och denna förvandling, den beror ju på den sexuella polförvandlingen. Vi får lära gamla könsidentiteter och förvandlas till större humanitet och en vuxande bevissthet. Och till sist vill vi alla komma till att kunna älska innan orden gränsen. Såväl fysiskt som mentalt och sexuellt. Och på alla måder. Ja, tack för det. Ja, då bestämmer du. Jag tänker att vi ska ha spörsmål med detsamma. Okej. Okay.